Det här eken är ju som ett höghus med 10 våningslägenheter. Det kallas för tapiosbord med granar. Kunde man offra en ostmacka så kunde man få lite bättre jakt. Kanske skulle ha varit en björn här som hade klöst av en massa bark. Liksom. Då hade det kunnat bli så här. Skogen. Här är döden en förutsättning för nytt liv. Bland levande och döda träd av olika trädslag, åldrar och nedbrytningsstadier finns alla arter som är själva skogen, anpassade till en skog som sköter sig själv. Inne i de milsvida skogarna ljuder eko av yxor och såg. Under timmerboomen på 1800-talet och början av 1900-talet avverkas de största träden. Men mycket av den gamla skogens strukturer finns fortfarande kvar i norra Sverige. Här, på en sommaravverkning i Fanbyn utanför Sollefteå för 100 år sedan, syns högstubbar, lågor och toppar, huller om buller i flera lager på hygget där naturskogen nyss fallit. I södra Sverige är däremot väldiga områden nästan utan skog vid samma tid. Den har överexploaterats i århundraden och stora arealer har omvandlats till hårt betade ljunghedar. Här börjar man med stora återplanteringsprojekt i början av 1900-talet. I Mellansverige och längs Norrlandskusten ligger bruk och industrier. De kräver råvara och befolkningen jordbruksmark. Här bedrivs ofta kalhyggesbruk redan på 1700- och 1800-talet. Vid älvmynningarna ligger förädlingsindustrierna tätt som pärlband. Industrin och samhällsbygget behöver virke och exportintäkter. För att öka virkesproduktionen och effektivisera brukandet omdanas skogen. Vi strävar efter trädslagsrena bestånd där alla träd är lika gamla. På de kala hyggena lämnas inget kvar. Ja, det här är ett norrländskt kalhygge. Så här ser det ut när de avverkar med maskiner. Som ett svar på omvärldens och marknadens allt högre krav på hänsyn börjar vi under 1990-talet att lämna träd, dungar och kantzoner vid avverkningarna. Även om det är ganska olika hur mycket som lämnas. Det är alltså brist på gamla träd och död ved i produktionsskogen. Främst i bestånd som är mellan 30 och 70 år och som utgör hälften av dagens produktionsskogar. Många av de här skogarna som jag anlagt innan 90-talet, de ser ut ungefär så här. Alltså ganska likartade i när det handlar om träslag, ålder och men höjd. Det vi har skött skogarna så. Och här har vi ju stora möjligheter idag att faktiskt fylla på med det vi då vet är värdefullt för biologisk mångfald. Så Henrik gör just det. Fyller på med förutsättningar för biologisk mångfald. Nu blev det bättre. För pedagogikens skull. Här i en andra gallring som planterades i mitten på 1970-talet har Skogsstyrelsen i ett försök skapat hänsynsytor för att gynna lavar, insekter och fåglar. Här med en torrgran, ett par högstubbar, en hängande låga och ett par björkar som gallrats fram för att de ska få en chans i barrskogens skugga. Sen har vi lite små björk här också som vi var noga med vid avverkningen att vara försiktig så vi inte knäcker dem. Sen har vi dessutom några tallar som vi har skadat. Vi har rispat dem med skördaraggregatet då. Det kallar vi för kata. Och det ska efterlikna en skada som uppkommer vid brand. Brandljud. Och det här är värdefullt för det
bildas väldigt kådrik ved kring de här brandljuden när trädet försöker läka. Den kådimpregnerade veden gör att tallen blir motståndskraftigare mot skador och blir då ofta mycket äldre. Men även på veden sen, när trädet har dött så kommer veden att finnas kvar längre. Och det är ett värde i sig för en del arter som behöver de här väldigt långa tiderna att etablera sig. Idag strävar vi efter ett skogsbruk där allt ska gå fort. Träden ska växa fort och vi avverkar dem tidigt. Men många allt mer sällsynta skogsarter är anpassade till naturskogen. Och där går allt istället väldigt, väldigt långsamt. Det här är ju någonting som är ganska fantastiskt. Vi pratade att det har brunnit någon gång på 1800-talet. Och den här kolade veden är kvar. Och det är ju väldigt, väldigt bra för den här laven här, den tar ungefär 200-300 år på sig. Och det är här de dyker upp, de här rödlistade arterna som är helt beroende av att de här substraten finns kvar i skogen. Alltså det är ju många hotade arter som kanske inte kan vänta på den här leveranstiden. Så då kan man hjälpa till lite och skynda på den här processen. Här i norra Dalarna undersöker Skogforsk och Sveriges lantbruksuniversitet hur man kan bruka gammal skog men ändå bevara naturvärdena som är knutna till de gamla träden och lågorna. Sen har det nog tagit lite så där tid för dem att dö. De har liksom levde första åren och sen har de sagt det här nu. Därför försöker forskarna snabba upp gammelskogens långsamma utveckling. I hänsynsytorna har man till exempel låtit skördarföraren kata träden. Så det vi vill försöka skapa med det här objektet är att skynda på tiden och få den här. Den här har ju tagit flera hundra år för att bli den här hårda döda veden som är otroligt motståndskraftig från att brytas ner. Så den är bestående och så viktig för många arter som just har lång tid på sig att komma och etablera sig. Så lavar, insekter, så småningom mossor. Kanske blir ett bohål för fåglar också. Skördarföraren har också avverkat tallar och lagt in dem i hänsynsytorna i väntan på att sällsynta arter som behöver veden ska dyka upp. Här ligger de säkert för markberedaren som annars lätt förstör lågorna. Här letar jag då efter kläckhål från raggbocken som är en rödlistad skalbagge. Den har väldigt specifika krav på död ved, nämligen solbelyst hård tallved med rätt grov diameter. Här har vi då hittat raggbock efter 8-9 år av den här skapade döda veden. Men troligtvis så krävs det att skalbaggen finns någonstans i landskapet redan så att den kan etablera sig då. Alsen i Jämtland. Sebastian Aker är naturvårdsexpert på skogsentreprenadföretaget Orangutang som har specialiserat sig på naturvårdande skötsel. Men även vid en vanlig avverkning jobbar Sebastian med att utveckla naturvärden. Här får en gänglig sälj kronan kapad för att inte blåsa ner när vinden får fritt spelrum som läggs i en solig kant för att gynna insekter och inte köra sönder. Normalt är säljen snabb på att sätta skott igen och skapa snabbt en ny krona. Ja, som du ser här så har vi lämnat en dragande gren nedanför kapet för att kanske underlätta för säljen och sätta nya stamskott. Hänsynstallar katas från rotbenen och ett par meter upp. Med en kodindränkt stambas har de förutsättningar att på lång sikt bli grånande jättar. Här intill en myr ljusar Sebastian upp omgivningen runt en gammal tall. Han tar först bort en gran som växer upp i kronan. Sen har vi ringbarkat granar då som står i syd- och västläge kring tallen då för att också då ljusa upp miljön lite grann. Och även som kombination då bidra med lite dödved även i den här kantzonen då. Eftersom vi hade skapat en ljus öppen miljö här så kanske vi ville förstärka värden ytterligare. Och då hade vi en björk som stod nere i kantzonen här också då, som vi har kapat och lagt upp då i den här ljusa miljön vid tallen. Då, för i syfte att skapa lövved då i ett ljust läge där man får lite
solbelyst och varm lövved då. Vi far söderut genom norra Värmland. Utanför Sunne, uppe på Askerudsbergets hällar i Martin Enelings skog, jagar fladdermössen och nattskärran snurrar sin spinnrock i försommarnatten. Mellan träden skapar Martin flygstråk för deras jakt på mat. Och maten, det är större skalbaggar och nattfjärilar vars larver ofta lever i död ved. Här har jag tagit ner en tall då på den här hällmarken för att solbelyst ved, vi har söder ditåt, sol hela dagen. Det är väldigt eftertraktat för många skalbaggar. Jag har gjort en hög stubbe så att det blir både stående död ved och liggande. Och det finns också en tanke med att det blir efterhand ett stråk här som gynnar till exempel fladdermöss då, som behöver lite utrymme att navigera på. Många av de här skalbaggarna, insekterna som bor i dödved, flyger på natten. Det blir viktig mat för fladdermöss. Och det här öppnar ju också att det blommar ljung, det blommar lite fibblor. Sådana saker som också insekterna dras till, nattfjärilar och så, som också gynnar fladdermössen. Jag har haft nattskärra på marken och den är också en sån art som gärna behöver lite utrymme mellan träden men också varma platser med mycket insekter. Här ser vi att det är fläkt väldigt mycket bark. Det är förmodligen spillkråka som har varit här och tagit både lite olika insekter som har levt under barken här. Det funkar. Det funkar. Det blir käk åt andra i ekosystemet helt enkelt. Av att skapa död ved. Gå lite bortåt här. Kartning, det gör Martin enkelt med motorsågen. Och behöver det vara så krångligt egentligen? Jag har bara tagit och skrapat av lite bark på en tall som börjar få lite ålder. Den är väl 70-80 år eller någonting. För att se om det finns arter som gillar den här strukturen som en äldre tall får. När de börjar få liksom slätare bark igen efter att ha haft en grov skorpbark. Så jag skadar egentligen inte trädet utan bara... Det är lite kul. Alltså det är otroligt trevligt att greja i sin egen skog. Och göra lite som man vill och som man... kommer på liksom. Det finns inte så mycket rätt och fel i det. Kanske skulle ha varit en björn här som hade klöst av en massa bark liksom. Då hade det kunnat bli så här. Bortom hällarna, på en gammal dikad odling som växte igen med glasbjörk och asp, försöker Martin hålla kvar vattnet i området. För att vattnet ska röra sig långsammare genom landskapet för att hinna fylla på i grundvatten och för att torvmarken inte ska brytas ner. Så har jag proppat igen några gamla sådana här odlingsdiken. Och då har jag helt enkelt sågat 1,5-2 meter långa bitar av ung gran och så bara tryckt ner och trampat igen. Liksom. Och så har jag gjort några sådana proppar i rad i varje dike. Så här borta har vi ett dike till och så ytterligare ett dike och så har de fått sina proppar då. Du kan få bidrag för att göra dikesproppar. Ta råd och hjälp av Skogsstyrelsen. För tänk på att vad du gör med vattnets flöde på din mark även kan påverka grannfastigheter. Jag kan kolla på en sån där som naturvårdarna kallar skräp. Det är någon sån här peltigra, någon vanlig art. Men de är fina. Alltså det ska ha bättre förutsättningar när jag lämnar den. Liksom. Både för mångfald och att produktionen som jag ju också har i skogen, att den också ska
vara motståndskraftig. Jag tänker att finns det många arter, då är det mindre risk att en enskild art tar över och blir massor av. Men man behöver inte veta allting heller, för själva grundprincipen är ganska enkel, att ju artfattigare ett system är, desto större risk är att en art exploderar i antal. Södra Sverige har sina särskilda skogsmiljöer. Ädellöv, askkärr, bokskogar och ekar. Just eken är ett viktigt naturvårdsträd som växer både på betesmarkerna och i skogen. Över 1000 olika arter är knutna till ekens håligheter, djupa barksprickor och grova grenar. De här flera 100 år gamla antikviteterna i Tinneröns naturreservat utanför Linköping är Vicky Bengtssons råmodeller när hon jobbar med att skapa naturvärden i unga ekar runt omkring. Det här eken är ju som ett höghus med 10 våningslägenheter och vi alla har lite olika behov i människor. Jag tycker att det är skönt att vara sydläge. Andra vill vara på markplan. Precis så är det med de invånare i en gammal ek också. Så det är därför vi väljer lite olika metoder. Det här med verktyg istället för tid. För det finns ett problem. Var ska de gamla ekarnas arter, som till exempel oxtungssvampen, ta vägen när de här träden till slut är borta? Vi står här kanske med 5 ekar. Sen har vi kanske 100 ekar som är 80 år gamla. Så då har vi ju en glapp på kanske 300 år. I de unga ekarna har Vicky sprängt, katat, snidat blixtnedslag, borrat hackspetthål och skapat hålrum. Jag såg ju rester av en bålgetingbo och även fågelbomaterial. Det var lite mossig i botten. Men sprängmedel och klätterutrustning är inget krav. Det som alla kan göra är att ta till storsläggan. En av de första åtgärderna som vi testade var att slå med släggan längst ner. För att en av de kanske mest hotade bristvaran, kan man säga, är ju just ihåliga stammar. Och den här nedbruten ved som finns i ihåliga stammar hyser oftast de mest sällsynta arter. Så det var ju lite det var tanken. Liksom, okej, vi ser gamla träd, de är ihåliga stammen. Kanske om vi slår längst ner, kanske vi skyndar på det här svampnedbrytningsprocess. Det skulle vara träd kanske som man annars skulle ta bort, just för att friställa runt gamla träd. Men att de blir lite mer nedsatt och inte lika stark konkurrenskraft. I de bestånd som avverkats sedan 1990-talet finns hänsynsytor och hänsynsträd som nu har börjat växa in i det nya beståndet. I anslutning till dem kan man försöka bibehålla och öka naturvärdena när man ändå är på plats. Här utanför Skattungbyn sliter skogsägaren Axel Johansson i en sen röjning. Och här, i en kärrkant, lämnades några stora alar vid avverkningen för 25 år sedan. Titta här ska ni få se. Här är ett spännande hål i ett spännande träd. Den här gamla alen har jag valt att gynna. Så det jag ska göra är att jag ska kata de här björkarna runt omkring så de får lite sämre tillväxt. Så de inte växer rakt upp i kronan på den här. Så ja, jag ska testa något nytt helt enkelt. Jag gillar att experimentera. Intill alarna kapar Axel också högstubbar av unggranar med hängande grenar. De ger skydd åt småfåglar, skogshöns och harar. Ja, såna här gamla snöbrutna granar kan man ju se naturligt i skogen också. Förr trodde man ju på jaktguden Tapio. Och då kunde man offra någonting här. Det kallades för Tapios bord, såna här granar. Kunde man offra en ostmacka så kunde man få lite bättre jakt. Ja, och det var ju här uppe i finbygden alltså. Ja, men det är lite jobbigt att ha massa senröjning så där, men å andra sidan så är det ganska roligt att experimentera med lite naturhänsyn. Och så. Det är kul att lista ut hur man ska göra och se vad det ska bli. Ja, följa vad som händer helt enkelt.
Att jobba med aktiv naturvård handlar om att på ett enkelt och billigt sätt höja kvaliteten på den hänsyn du ändå lämnar. Skogen blir mer omväxlande och artrik och du tar några steg mot att göra din skog mindre sårbar för framtidens klimatutmaningar. Ensartade skogar mellan 30 och 70 år har störst behov av åtgärder. Men du kan börja redan i röjningen. I anslutning till dina hänsynsytor och kantzoner är det bra att förstärka hänsynen. Du kan med enkla medel göra större naturvårdsnytta och betydligt snabbare än om naturen får ha sin gång. Och välj då träd som inte redan har höga naturvärden. Möjligheterna är stora. Varje år röjs, gallras eller avverkas 800 000 hektar skog. Och överallt kan du jobba aktivt med naturvården. Spännande, eller hur? Vill du veta mer om vad aktiv naturhänsyn ger för resultat? På skogskunskap.se kan du se filmen Död ved, levande skogar. Och du kan läsa mer på skogsstyrelsen.se/bruka-skog.